Jag började 1993 på Skanska och då var vi ett tiotal människor som blev anställda via Skanska Teknik och fick vara med om ett tvåårigt traineeprogram. Vi var sex månader på fyra olika ställen. Så jag var uppe i Halmstad, jag var i Malmö, jag var i Lund och ja, ute och, och jobbade som biträdande arbetsledare och fick lära mig hur man sätter ut mått och hur man mängder. Jättespännande och någonting som jag har haft stor nytta av att just vara ute i produktionen i början. För alla de här sakerna har du jättestor nytta av sen när du ska ta nästa kliv i din karriär. Så om jag vill skicka med någonting där så, så, så ta, ta, lite, ta lite extra tid på det i början för det kommer du inte tjäna på i längden. Ens utveckling tror jag hänger rätt så mycket på en själv. Man är nyfiken, man vågar göra saker, man vågar fråga. Kom ihåg speciellt när jag blev distriktschef i Lund. Då var jag inte mer än 31,5 år. Att komma in där i salen och få presentera mig då att hej, jag heter Pierre och jag är nya distriktschef. Och, ja, då gungade det ordentligt under fötterna. Men, men eh, det kan jag skicka med alla, att, att det ska gunga lite grann. När man får nya utmaningar och det ska kännas lite spännande. För då tror jag man, man, man anstränger sig lite extra också. Jag drivs ju väldigt mycket av värderingar. Säkerhet, etik, de gröna frågorna. Allting sånt måste vara på plats tycker jag. Och det, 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 jag tror det är svårt idag att jobba på Skanska om man inte tycker just värderingsfrågorna är viktiga och står för dem. Sen att man, man, man gillar att samarbeta. Att man gillar att jobba tillsammans som ett Skanska. Det är också viktigt. Det är någonting som jag känner är, är en av grundvärderingarna i vårt företag. Och att man gillar att vinna såklart. För att jag ska prestera och leverera i, i mina olika roller så är det nog att ha en chef som, som verkligen tror på dig och som stöttar dig fullt ut. För om du har det så gör du så mycket bättre ifrån dig. Och sen naturligtvis jobba med, med, med duktiga människor. Jag får ju energi av att jobba med, med människor som vill någonting och det finns ju en hel del sådana på Skanska.